Tjena YouTube och välkomna ska jag vara till en helt ny video här på min kanal. Idag så tänkte jag berätta lite info liksom om kanalen, när man ska säga. Jag vill att ni ska göra en grej också. Om ni skulle kunna skriva i kommentarerna vad jag ska lägga upp på min kanal, så skulle det bli så mycket enklare. För jag vet inte riktigt vad jag ska lägga upp nu. CS vill jag inte lägga upp. Så att inte CS då. Alltså Minecraft är så tråkigt också. Så att, alltså. Ja, vad vill ni se liksom? Ska jag göra. Jag vet inte. Vad vill ni se på kanalen? Det är det jag tänkte fråga om liksom. Och. Så vill jag tacka också för 332 prenumeranter där också, som ni ser. Ja, det. Men alltså förlåt, jag har inte lagt upp någonting på 3 veckor liksom. Så att och 3 veckor är ganska långt. Och det är för att jag har börjat sexan. Det är mycket liksom jobb. Man får mycket läxor, man får mycket mer liksom, man får betyg, man måste liksom steppa upp lite mer. Så att det är där jag liksom inte haft, jag har inte, alltså jag har inte haft, när jag bara sitter vid datorn, jag sitter aldrig vid datorn någonstans. När jag bara sitter vid datorn så vill jag spela Eurotruck Simulator och bara chilla liksom. Eller lyssna på musik eller kolla på YouTube. Alltså så att jag får gärna, jag har inte motivationen, så att jag tar nog en liten paus. Men ni kan väl säga liksom. Ni kan väl säga i kommentarerna, eller skriva i kommentarerna. Vi är liksom 332 stycken. Om alla skriver så är det perfekt, men det kommer inte bli. Det kommer kanske bli 3 kommentarer. Men om ni gör det så vet jag ju att det är folk som kollar och inte bara 333 som är inaktiva på kanalen. Så att det är perfekt om ni liksom skriver nu vad ni vill se. Så att vi kan komma igång lite mer och få lite mer motivation. Och dela gärna videon till era kompisar och sånt, så att jag får mer motivation när det kommer in mer prenumeranter och sånt. Så att vi syns helt enkelt i nästa video. Så att, tro!